nästan hela tiden. Och den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Och den dålig, nej, den är jättebra. Kommer det gå så här nästan hela tiden. Och den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Och den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer det gå så här nästan hela tiden. Och den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Och den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer det gå så här nästan hela tiden. Och den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig